Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Vackert! Och en jättefin räddning! Men vilket fint uppspel av Malin Hjelm och Flodell. Ja, intensiv start här av Karlstad. Jättekul att se. Det är den här innebandyn vi vill se från damerna. Att de vågar. Att de har en fröjdfull satsning och inte är rädda för motståndarna när de möter. Jättekul att se. Rönnby driver upp bollen i mitten. Kommer runt, skjuter. Oh, i stolpen av Nilsson igen. Den här kedjan har börjat riktigt bra i Rönnby. Och hittar! Hittar in till Nilsson. Elin Björkman hittar en jättefin genomskärare till Nilsson som står fri i Karlstads straffområde. Och rakar in bollen under Jessica Rolf. Jättefint mål av Rönnby. Danielsson och Emma och Sara Dahlström på backen. De har ju startat riktigt friskt. Jag hoppas att de fortsätter och tuggar. Och så kommer utdelningen snart där. Rönnby tvungna att slå ifrån sig lite. Försöker lägga en halvhög press här. Rönnby, men Flodell får ner bollen till Hjelm. Hjelm är ju stark med boll. Får den till Danielsson. Danielsson som täcker. Får lite tryck i ryggen. Men helt okej och helt schysst. Hjelm tappar bollen lite i ett farligt läge. Synd att hon inte fick ordning på bollen där. För då hade det varit riktigt. Fan, nu hittar vi upp en boll i mitten. Oh, det är en jättebra räddning igen. Och returen från Flodell. Oj, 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 vilken chans. Men vilken chans. Jättebra boll upp av Emma in i mitten. Till Flodell som sätter den lite på målvakt. Som gör en jättefin räddning. Och missar returen på Felicias högra stolpe. Felicia har ju startat jättebra i Rönnbymålet. Adina lägger tillbaka till Eriksson. Det var lite långt utkast där från Felicia. Svan tar in bollen bakom, blir av med den, tappar den till Berggren, vinner tillbaks mål. Det är det där jag vill se idag, minibandy, att domarna vågar släppa på lite. Jättefin aktion där av Svan bakom mål, försöker hitta upp till Eriksson. Nu måste Eriksson jobba hemåt så att det inte blir en fri ytan där. Oh, jättefin räddning. Mycket bra position av Jessica. Vackert ingripande. Mycket, mycket, mycket bra. Jättefint agerat av Danielsson där. Lägger över den till Emma. Emma till Sara som driver upp bollen. Släpper tillbaka till Emma som hittar Sara igen. Över till Flodell. Flodell hittar ett bra sluttex av nummer 13 i Rönnby. Ja, synd där. Malin Hjelm tappar bollen lite. Men Flodell gör ett superarbete till Sara. Oh! Malin Hjelm skjuter under målvakten och missar mål tyvärr. Jättefin chans för Karlstad. Nej. Hatten av för Karlstad damer. De har börjat riktigt friskt och starkt. Speciellt första kedjan. Jättefin brytning av Flodell där på Nilsson. Men Rönnby håller ändå bollen. Får en jättefin pass ner till Elin som Jessica gör en jättefin bajvärdhåll! Och vilket mål! Vilket vackert mål! Bollen kommer upp till Flodell på högersidan. Som hittar in över till Danielsson. Som står helt fri och rakar in bollen. Vilken otroligt fin passning. Ja, jättevackert. Första kedjan som sagt har börjat fantastiskt fint. Och utdelning kommer. Ha tålamod, ha tålamod. Spelar man bra så kommer målen. Eriksson håller i bollen, får hjälp av Rengärd.
Rengärd upp till Audina som försöker ticka ner den. Rengärd hjälper till och vinner den. Eriksson tappar en millimeter. Åh, vilken täckning av Rengärd. Jättebra hemjobb där. Bra positionering. När Rönnby kommer upp med Nordfält och försöker och spetsa in den. Jag måste säga att jag fick ett ruskigt härligt och gott och fint intryck av både tränaren i Rönnby och tjejerna i Rönnby. Verkar vara riktigt harmonisk och skön förening med härliga spelare och härlig ledarstab. Nej, jättekul att se. De har ju bland annat Carolina Vidar, den gamla storspelaren och numera legend i svensk innebandy i mina ögon. I ledarstaben. Lång boll som Emma! Ajajaj, där ska vi summera lite. Emma gör en fin brytning men får bollen lite ner på knät. Tillfälligheter, den studsar ut till en Rönnby-spelare som sätter in den på mål och den studsar igenom Jessica Rolf. Lite oturligt skulle jag vilja säga. Svan till Eriksson, Eriksson till Rengärd. Upp till Audina som vinner kampen. Bra! Mycket bra kamp. Karlstad har en avvaktande med sig. Vi väntar på ett powerplay för Karlstad-damerna. Tycker att nummer 8 i Nygren i Rönnby som får sätta sig till den eminenta, underbara musiken ifrån Jönssonligan. Audina ner till Belinska. Belinska över till Audina som lägger in den och det är strax utanför Felicia Stolpe. Jättenära också att Berggren som har smygit ner på bort till stolpen sätter den. Nu vill jag se att Belinska ska kliva. Kliv nu så är ni 4-3 här. Hittar över till Sara. Sara håller i bollen, hittar Belinska bakom mål. Belinska håller i, hittar tillbaks till Sara, tar sin position. Berggren. Och försöker hitta över till Belinska som hade precis kommit till sin position. Belinska är redo att mata. Här har vi Belinska och det var! Det var! Vad vackert! Här fick hon skjuta in sig. En, två gånger. Sen får hon passen från Audina. Och då sätter hon den lågt i första stolpen. Ah, underbart. 9-11 in i perioden så gör Karlstad 2-2. Pass Audina. Mål av Belinska. Vackert, vackert, vackert. Jättefint skott av Belinska. Som sagt, där visar man att man är en riktig klassspelare. Där man har fått två chanser innan och missat de lägena lite grann. Ett skott strax utanför och ett skott i täck. Så 9-11 in i perioden så gör Belinska mål när hon har fått skjutit in sig. Och säkert och lugnt trycker in den första stolpen. Här driver Rönnby upp bollen. Jättefint, nej! Åh, vilken räddning av Jessica Rolf! Fantastisk! Fantastisk förflyttning över! Jessica gör en till fint benparad. Otroligt vackert! Otroligt vackert! Ja, vi har ju först... Rönnby kommer upp på borta! Åh, vilken räddning av Jessica Rolf! Fantastisk räddning efter försök att avsluta av Söderlund. Men hon glider över, oavsett om Söderlund lägger den lite på sidan, alltså mot där Jessica kommer, så får hon ju upp armen helt fantastiskt. Jessica Rolf, vilken räddning! Emma hittar upp till Sara, över till Malin som kommer in! Bra räddning av Felicia och det är frislag! Det är frislag i ett väldigt intressant läge för Karlstad, för fasthållning av Rönnby-spelaren. Nummer 33, Lindholm, är inte lika överens, men hon säger väl okej då. Här då, hitta någon sidledspass. Skjut inte bara rakt upp och ner i täck. Hitta sidledspassen. Oh, strax utanför högerstolpe hos Felicia. Felicia som har gjort en kanonfin insats också. Jag pratade med Emma Dahlström. Jag frågade vad man ser om sin säsong hittills fram till nu. Och om laget. Hon tyckte att det var lite turbulent. Men trots det så har de en nice och skön känsla i truppen. Och det känns bra inför krossen mot Rönnby, sa Emma. Det är härligt med lite självförtroende och lite kaxighet, tycker jag. Oh, vilken fin räddning efter mycket slag på klubborna.
så kommer nummer 20 i Rönnby Fri och Nordin och skjuter ett skott som Jessica Rolf räddar med hjälmen. Mycket bra räddning. Hur vill du att Karlstads damer ska rusta in för nästa år? Hon tycker du ska behålla alla men få in några stjärnspelare som kan höja den totala. Här har Svan. Får Svan upp bollen längs med kanten. Svan driver in bollen. Skjuter Felicia, räddar retur. Felicia tar hand om returen också. Svan ligger på hög press. Här gäller det viktigt att vi hänger på. Adina går in och bryter jättefint. Hittar inte mitten till Berggren som missar precis. Där var det ytterst nära 3-2. Oh, bra räddning igen av Jessica Rolf. Från ett riktigt farligt skott av nummer 74 Söderlund. Emma vinner bollen högt upp. Malin driver. Skjuter, bra räddning av Felicia. Flodell springer och irriterar lite framför. Helt rätt. Vi får lite skön grekisk sorba i hörlurarna. Högtalarna. Det är alltid kul. Så kan vi dansa med lite. Här kommer Rönnby upp. Oh! Oj, vilken chans för Rudell. Skjuter strax utanför Rolls högra stolpe. Till Svan. Så ja. Nu kommer Karlstad publiken igång lite igen. Nu ligger de inte 100% rätt i bytena här. Måste de hitta. Men jättebra jobb. Oh! Vilket jobb av Berggren. Som skjuter en jättefin räddning av Felicia. Sara Emma som har gjort ett jättefint arbete. Emma hittar Flodell som skjuter i täck tyvärr. Hjelm jobbar, kommer på fel sida om Rönnbybacken. Jättefin brytning av Sara. Ner till Emma, tillbaks till Sara. För ja, oh, det är så nära. Jobba hem nu tjejer, jobba hem nu. 18-12 på klockan. Bra räddning, bra positionering av Jessica. Lite slarvutkast kanske. Lite snabbt, men hon är medveten om det själv. Emma driver upp, 1,5 minut kvar av sista perioden. Bra försök, och det är retur. Oh, det är nära. Det är så nära. Audina kommer in i en liten toppning av Thomas. Tillsammans med Flodell och Hjelm. Härligt, nu kommer publiken igång. Svan inne. Flodell tappar lite. Tappa inte nu. Jobba! Oh, det är så nära. Det är så nära, men hon skjuter strax utanför Sjöberg. Sjöberg, titta framför mål! Oh. Oj, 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 oj. Nej, där måste du jobba. Oj, diagonalen. Oh, vilken spännande avslutning. Åh, oh, vilken räddning av Jessica. Fantastisk räddning i ett avgörande läge. 30 sekunder kvar. Ny chans från Rönnby. Nu har Rönnby ut igen en jättepress. Pressar ner hela Karlstad-laget. Och en ny chans där. Jättenära för Nygren. Karlstad vinner bollen. Danielsson försöker gå upp och sätta press. Tappa inte hemåt nu! Håll i bollen nu och ta den här poängen. Vackert Karlstad! Jättefint arbete från Karlstad. Vi har en sudden death om några minuter. Karlstad vinner tekningen. Börjar med boll på session. Emma hittar upp till Flodell som hittar en... Åh, vilket skott! Skjuter bort Rönnbyklubban totalt! Oj, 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 oj. Det var kraft i det skottet. Och här sitter jag och pratar om att tjejerna är inte lika starka som killar. Aj, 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 Jimmy. Rönnby har nummer 74 inne. Söderlund. Heter hon. De har nummer 77. Nordfält. De har nummer 8. Nygren. De har nummer 31, Nilsson, som gjorde första målet. Nilsson kommer i farligt. Bra täckt av Sara. Flodell jobbar. Sara jobbar ner. Flodell kommer lite djup. Kom upp på Nygren där. Bra. Kom över, kom över. Där, jag vinner bollen. Nej! Oj, i stolpen! I Jessicas högra stolp, vänstra stolpe igen. Där kommer ett frislag. Rönnbytjejerna är lite arga på bänken. Andra uppställningen för Karlstad är Rengärd, Emma, Dahlström, vi har Audina och vi har Berggren.
Vi har nummer 13, Fröken Norman. Vi har Rydell. Vi har våran nyinkomna nummer 70, Sjöberg. Och vi har nummer 7 inne för Rönnby, Hellberg. Så båda lagen slänger in riktigt bra toppspelare nu. Oj, bra kämpat. Domaren ger lite extra möjlighet till kraft där. Audina hittar fram till Berge. Se om Bergen hittar över. Hittar ner till Emma. Emma över till Audina. Audina kliver in kanske och skjuter. Uff. Bra räddning från Felicia. Berggren ligger uppe lite på press och väljer att gå byta. Malin Hjelm kommer in nu tillsammans med Sara. Får vi se vem Rengärd byter med. Vi har Flodell. Rönnby får frislaget med sig. Rönnby fortsätter med sina fyra som de hade i första. Ofarligt instick där. Jättevaket av Flodell. Det är så kul med 4-4. Det händer saker hela tiden. Karlstad får frislag med sig. Egen försvarsort. Malin Hjelm har sagt tillsammans med Flodell. Sara och Emma inne. Flodell hittar över till Emma. Emma kanske hittar in till Hjelm. Nej, nära. Hittar bak till Sara. Sara försöker lyfta in den. Oj, 2-1 här. 2-1. Emma gör det rätta. Det var Nilsson som fick avgöra det här i sadden. Karlstad tjejerna är lite besvikna, men de ska vara jättestolta och jättenöjda med sin insats. Det här kunde gått precis åt vilket håll som helst. Jag tycker tjejerna är värda den här poängen. De är eventuellt värda en poäng i sadden, men Rönnby tjejerna gör det riktigt bra. Karlstad tjejerna kämpar och ska ha all heder för den här insatsen. Ja, Alex Pogalski, grymt innebandyexpert här. Dammatch, summera damernas säsong. Ja, hela säsongen får man väl servera som en lite besvikelse med tanke på att vi hade lite högre förväntningar på dem. Men som sagt, jag tycker ändå att de har tagit sig kragen. Jag tror det var en tur att Thomas Collin kom in som coach här nu, och att han har tagit tag i ett andra spelsystem, fått lite mer harmoni på i gruppen också. Så att jag tycker det, men ändå summa summarum tycker jag nog att vi hade trott på en stabil slutspelsplats. Det tror jag föreningen hade hoppat på. Det såg ut för några månader sedan som en slutspelsplats, men sen försvinner det toppspelare ur laget och då går det ut för. Ja, någonting hände ju det, men exakt vad som hänt det törs jag inte uttala mig om, men det är lite synd. Samtidigt så är det så här i idrotten, men har man ett kontrakt tycker jag då ska man fullfölja ett kontrakt. Sen om Karlstad ville släppa Jessica och släppa Dragana där, det får ju stå för dem. Men det är klart att det såg bra ut ett tag, men sen kom det en svacka på ganska många matcher och det är svårt att ta tillbaka i och med att det är trepoängssystem. Damerna, men det går ut på herrarna här då, som hade en riktig gamebreaker får vi väl säga när man vände mot Varberg här. Ja, men framförallt så också att Skogal ger oss den hjälpen vi behövde, för nu har vi allting i egna händer på här sidan och det är ju egentligen ett måste tycker jag att de ska ta sig till ett slutspel och vara med och kvala om en SSL-plats. Sen om vi tar den platsen inte en annan sak, men bland de fyra tycker jag vi ska vara, och nu har vi fått en gratis chans och den boosten de fick av Varberg-matchen, vi vinner 8-0 i sista perioden, suverän tycker jag. Det är starkt av killarna att gå in och göra 2 i boxplay, 4-5 och komma med i matchen. Så där har vi fått en gratis chans och den hoppas jag verkligen att de tar tillvara på. Jag pratade med dig någon dag efter den matchen och du sa, nu går de rent, sa du. Det här är ju precis vad som behövs, att man vinner en sån match, för de var egentligen borta därifrån topp 4 när de låg under mot Varberg, men vänder med 8-0 i sista perioden. Det är ju så det ska vara. Ja, stryk mot Varberg så tror jag det har varit väldigt jobbigt att ta sig till topp 4. Då måste man ha hjälp på några andra lag och har man inte allting i egna händer så är det klart att man är lite beroende. Och då hjälper det ju inte hur bra vi än spelar. Men nu som sagt, vad jag har sagt, efter de fick den boosten mot Varberg så tror jag de går rätt igen. Jag vet inte vilket lag som ska kunna slå dem nu. Vi går lite längre fram här då, säger ett kval här då som det kommer att bli då. Vad vet du om motståndet där? Hur står sig Karlstad? Nej, jag har bra koll på de motståndet som de möter. Det är ju antingen Kalmarsund eller Varberg de kommer få möta i första steget. Och, så jag har sagt det hela tiden. Det finns inget lag i hela den här serien som har en sån bra trupp som vi har om allting fungerar och alla är skadefria och kan spela. Så jag är absolut inte orolig för kval, vilka vi än får möta. Sen norra serien, den tror jag inte räcker till personligen. Jag tror det är 2 lag från söder som går upp i år igen.
Varberg med gammal klassisk lag och Kalmarsund med en liten stjärna, innebandystjärna Kim Lindelsson här då. Det är några fina matcher kvar i hallen. Ja, definitivt. Vilka det nu blir, om det blir Varberg eller Kalmarsund, så kommer det bli väldigt, väldigt spännande matcher. Men personligen så tror jag att det blir Kalmarsund vi kommer få möta, för Varberg kommer vinna serien och kommer välja Lindås. Och så får Karlstad ta sig an Kalmarsund, och det tror jag gynnar oss. Vi har revansch att utkräva där också, att de fick stryk där sist, och det handlar bara om att vår första femma ska slå deras första femma, så är matchen i hand. Med Varbergsmatchen i minne då, så tar vi ett steg till här när vi tittar på det. Ja, definitivt. Sen tittar man ju vad som händer nere i Åstorp. De går dit och klappar på dem också med 8-1 borta, och det får även andra femman göra lite mål. Vi ska komma ihåg att emot Varberg så gör ju första femman alla 12. Så att det är kul om vi kan få igång andra femman lite grann också. Nu gjorde de ett par kassar nere i Åstorp, och jag tror stenar på detta på herrarna. Du själv också då, du är ju aktiv inne, du var ju nära att rädda kvar laget förra året, men i SSL då, men då har du lite yngre killar, finns det några guldkorn? Det finns oerhört mycket guldkorn i Division 2-laget som jag kör, men nu är det ett långt steg mellan Division 2 och Allsvenskan där vi är idag. Men vi måste ändå ha någonting att bygga på för framtiden, och det tycker jag att det finns i det laget. Och vi kommer även att plocka upp några i TA-lagstruppen redan till nästa säsong här och ge dem chansen att utvecklas med de här duktiga killarna vi har där uppe. Adam hittar över till topp. Går det eget bra skott som går i topp. Hittar över till patrull
har två stycken Zetterlin och Nolin. Här kan vi komma in och jobba! Ja, 6-3 här. Vad säger Adam om matchen? Ja, tycker väl vi gör en helt okej match, varken mer eller mindre. Men jag tycker vi är bättre än vad de är, det tycker jag, även om de inte är ofarliga. Så det är alltid skönt att vinna en viktig seger. Det kändes i tre perioder när de gör 4-3 där, som nu går ni för 5. Ja, det blev så. Jag vet inte riktigt. Det är väl inte de tre smartaste i laget kanske som går in och försvarar. Men vi har hittat något bra och det är svårt för motståndarna att göra mål när vi gör sånt bra rull som vi har, och då gör vi mål framåt med. Vad säger du, Kevin? Den här säsongen gick in, kom dit till Karlstad och var back från början och kanske inte fick ut det där riktiga, men nu funkar det ju. Ja, jätteskönt. Förra året hade jag var katastrof personligen och för laget i och med att vi åkte ut, men i år har jag hittat rätt. Så att det är skönt att få visa vad man kan. Synd bara att jag inte hade det förra året också. Ju längre säsongen har gått så känns det som att ni hittar varandra bättre och bättre. Ja, men så blir det väl. Ju mer man spelar desto bättre kemi får man ju. Jag vet ju att när Tom passar Adam på bortre, då vet jag att jag kommer på bortre så får jag öppet mål, så att det bara springa. Härligt att ha två högerskyttar med sig då, när man är vänsterskytt själv. Ja, nej, men så är det ju. Det blir många valmöjligheter när jag får bollen ut i fickan där. Och som Kevin så har vi hittat någon bra kemi där och det funkar bra, så det är jättekul. Framtiden här då, Tom, det är ju någon match kvar här och sen finns det ett kval där borta som bubblar. Ja, så är det ju. Vi ska åka och slå Fagerhult nu och sen är det bara gasa. Vi har väl hittat formen någorlunda här, så att nu är det väl bara att höja oss ännu mer. Tackar för underhållningen. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer.